God morgon, god morgon, god morgon och välkommen till en ny jävla vlogg. Vi är uppe tid idag, vi hade BVC-tid klockan 7:15. Så dit är vi på väg just nu helt enkelt. Och sen ska jag faktiskt till kontoret en sväng. Det är mycket som händer idag faktiskt. Men ni hänger med på allt precis som vanligt. Men nu skyndar sig till BVC för det är 3 års kontroll och 18 månaders kontroll. Så det är full rulle nu. Så let's go! Kan du få lägga pussel med mig? Vi ser om jag har... Jag ska också sitta här. Ja, gris. Gris. Ja. Vad hittar du för någonting? Ja, men vad är det? Vad är det? Ja, det är en kanin, ja. Ska vi ta fram nästa då? Nej. Olla. De här kontrollerna gick bra. Ivy ville först inte mäta sig, men sen fick vi henne till att göra det. Alltså Ivy kan verkligen få en låsning sådär ibland och bara bestämma sig och bara, nej jag vill inte. Man bara, snälla. Så det slutade med att jag och Ivy fick gå in i ett annat rum och då släpper ju låsningen och där gick det jättebra att mäta sig. Ja, ni fattar. Men annars gick allt toppen. Barnen gick igenom besiktningen så att säga. Men nu har Ivy, Jalen och John gått till vår nya innergård. För där finns det nämligen en studsmatta. Vilket barnen älskar. Så de ska studsa lite. Och jag ska in till kontoret och ha möte med Bea och Caroline, en tjej som har börjat åt oss lite lätt. Så vi ska möta om kampanj och lite såna här grejer. Allting behöver ju sättas nu innan jag försvinner till BB liksom. Och det kan verkligen ske när som helst nu. Jag har sån molande verk idag och jag hade det även igår. Så att jag känner verkligen att nu kan det verkligen ske när som helst. Alltså jag har verkligen så här mensvärk. Jag har inga liksom verkar så. Men jag har verkligen mensvärk. Alltså jag börjar liksom bli nervös. Så här, hur ska det starta? Alltså hur kommer det starta? Även om man har gjort det här 2 gånger nu så är det så här. Man vet aldrig hur det kommer starta. Mina andra 2 förlossningar har alltid startat liksom på dagen med förverkar och lite så. Och sen på kvällen har det dragit igång och sen natten, boom. Alltså verkligen så. Båda har börjat på samma sätt. Men sen säger alla the tricky third eller vad de säger. Så då har jag börjat känna så här, men gud, vattnet kanske bara går på natten. Tänk om jag inte vaknar av det. Alltså du vet, jag har liksom skrämt upp mig så mycket. Och vad jag vet så har typ inte slemproppen släppt heller. I så fall har jag inte märkt det. För att alltså innan har jag ändå varit så här, men båda barn har jag varit så här, där gick slemproppen, men nu är jag så här, nej, slemproppen har inte gått. Så I don't know, alltså det känns verkligen som att det här kan börja hur som helst. Så vi får se lite, men ja, det är spännande alltså. Men jag är framförallt stressad över att så här, vart ska jag lämna mina barn? Alltså, för vi har liksom några få personer, vi har typ 2-3 personer som vi skulle kunna ringa. Men de har ju egna barn och de jobbar. Så det är också så här, det måste ju klaffa liksom, så att de kan hjälpa oss. Så det är lite jobbigt att vi inte har någon direkt som vi bara så här, den här tar barnen liksom. Det stressar mig nästan mest. Att så här, för jag vill helst inte åka in till BB själv. Där det känns väldigt jobbigt att behöva åka utan John. Men också så här, att föda och inte känna att jag har något tryggt för Jalen och Ivy. Då vill jag ju hellre att John väntar. Men då blir det ju att jag ska göra det här på egen hand. Och det är klart man klarar det, men det hade ju känts jobbigt liksom. Så det är typ sånt som stressar mig. Och det är typ det som gör att jag vill ha kontroll på hur ska det här starta och när ska det starta. Bara för att jag kan planera. Men ni vet ju att jag är ett kontrollfreak, så att det är väl därför jag känner så här. Nu har vi i alla fall flyttat in på ett nytt hotell. Och där ska vi nu bo tills vi flyttar in i lägenheten. Ni kan få se allting sen. Vi har ett litet pantry. Vi har ett rum på typ 40 kvadrat kanske. Och så är det ett sovrum, så där sover vi alla. Och så är det ett litet vardagsrum och så. Det får funka helt enkelt. Det får funka. Det känns lite jobbigt det här med att man inte har det här mysiga och trygga när man väl ska liksom få barn. Men det löser sig. Det finns värre saker. Nu går vi till kontoret och kör ett möte. Alltså, god morgon, god morgon, god morgon, god morgon! Okej, nu har vi verkligen suttit hela dagen i möte. Alltså Bea, jag är helt dum i huvudet känns som nu. Ja, jag är helt slut.
Jag är helt slut. Alltså jag tänkte först det här blir en jätterolig vlogg och sen bara jag tror inte det blev så kul att hänga med på. För vi har verkligen suttit med datorn och suttit i planering hela dagen vi tre. Vilket har varit jättemysigt och jättekul att vara igång. Alltså Bea börjar sin första dag efter semestern idag. Jag med. Så att det känns verkligen som att det här blev en rivstart, Bea. Ja. Men vi har så mycket kul framför oss. Så jag är så taggad. Sen var vi hämtat lite bud på i nya lägenheten. Och förlåt mig, men vår innergård i vår nya lägenhet är så mysig. Alltså kolla på det här. Alltså det är liksom världens finaste blommor runt om. Vi har studsmatta, barnen älskar det. Vi får även sätta in typ en sandlåda. Vi får sätta in gungor om vi vill. Så jävla mysigt. Nej, så trevlig innergård. Men vi var i alla fall där och hämtade lite bud. Och så Bea bara, vad har du beställt nu? Men det är alltid lika spännande. Men det är så, vad är det som, vad har fröken beställt? Det kan vara allt, alltså högt och lågt. Men Ja, det kan verkligen vara högt och lågt. jag ser det som en bikini, man bara, ja, sommaren är över. Men absolut. Ja, men där lever jag att jag ska någon gång köra Hot Girl Summer, förstår du? Någon Ska vi gång. inte ha det nästa sommar då? Jo, Du och jag. vi kan väl se hur hot jag känner mig, men bikini ska på i alla fall. Ja, men snart är Den här bebis ute. Men då beställde jag ett par shorts och då tittade du lite snett. Nej, För kolla här, de är som would typ never. sidenshorts. Och så är det lite spets här på sidan B. väldigt fint. Ja, jag såg med på en tjejkompis. Och så var det väldigt fint med bara ben och en stor kavaj över. Och ett typ litet linne. ett litet linne bara. Man såg väldigt fräsch Ja. ut. Alltså, kolla här är spetsen om ni ser. Alltså, de var Sexy. jättesnygga. Det ser ut som ett par pyjamasshorts, men det är det faktiskt inte. Nej, Jag beställde dem från, vad heter de här nu igen? Pretty Little Thing. pretty little thing. Pretty Little Thing. Okej, next up. Och då beställde jag en... Alltså gud, ni kommer ju skrika åt mig. Det roliga är att du har beställt den nu. Ja, jag har beställt det här nu. Då beställde jag en bikini. Som också var jättesöt tycker jag. Kolla på det här nu. Det var också från Pretty Little Thing. Fan, jag kan inte ens uttala bolagsnamnet. Oj, fast fin. Exakt. Kolla, du kommer vilja låna. Du kommer ju skrika efter den här bikini sen och vilja låna. Den här kommer avgöra allt. Vem som får ragg på stranden. Jag kan säga, men det är ju, jag har ju kille och barn framförallt. Den här kommer avgöra allting. Kolla, här är liksom bikinin. Den ser ut så. Den tyckte jag var jättefin. Och andra ser ut så. Och så kolla, de man knyter med är liksom så här bollar. Den var jättefin. Det var den. Trosorna också. De ser typ ändå rätt bra ut, vill jag säga. Hallå, man vill ju. Varför gör inga bolag Varför gör alla bikinisar som är så... trosor? Men varför är de så små så att det knappt fittan täcks? Jo, men kan du hålla med om det att man kan känna sig jättenice i trosor ibland? Nej, Det var mina länge mormor som sedan. ritade upp dem. Nej, men det var att sen så tar man på ett par bikinitrosor och så är man så, va? Nej, vad hände? Till den här då så fanns en liten kjol man kunde sätta då. Lite du vet under och sen dra upp bikinitrosorna över. Snyggt. Jag vet. Ska du till Ibiza eller? Ja, men någon gång. Ja. Och sen var det något mer här. Vad är det här nu då? Jag råkade Nej, beställa till 2 mig. toppar. Tack ja, men då snälla, var det älskling. till Eller också så, inga tiris. Ja. Ja, i alla fall. Det var vad jag beställde från Pretty Little Thing. Men nu ska vi inte Jättekul. prata om det. Vi ska prata om några andra grejer som jag har nytt. Och det är mina nya öringar från Edblad. För den här delen är faktiskt ett betalt samarbete med Edblad. Och som ni vet, jag har jobbat med Edblad väldigt länge. Jag tror fan att det är den kunden jag har jobbat med längst faktiskt. Vilket är skitkul. Många kör ju med många andra bolag och många hoppar fram och tillbaka. Men Edblad och jag, vi har stått trogna med varandra sedan start faktiskt. Vilket känns jättekul. Och varför har jag egentligen fortsatt jobba med Edblad? Jo, dels för att jag älskar deras smycken. Men också just för att Edblad har någonting för alla tycker jag. Det är det jag tycker är så jävla bra. Alltså om jag pratar med min mamma eller med min syrra. De har också grejer från Edblad. Och pratar jag med Bea, hon har också grejer från Edblad. Min farmor har ett armband från Edblad. Visserligen har hon fått det av mig. Men hon har det fortfarande och det är liksom typ, ja men det är nog 5 år senare och hon älskar det. Det är fortfarande lika fint ju. Det är fortfarande lika fint och det finns någonting för alla. Och det jag också älskar, som jag vill tipsa er om, det är om ni till exempel nu är det inte examen och student kvar, men det är ju till exempel baby showers, det är födelsedagar, alltså jul närmar sig. Gud vad hemskt. Ja, Vi backar där då. Ja, vi Du får backar. lugna dig. Vi backar från jul. Men födelsedagar och liksom baby showers och sånt. Eller dop. Ja. Då tycker jag Edblad är perfekt. För att det går verkligen att göra deras liksom klassiska smycken till någonting personligt också.
Till exempel de har så mycket fina belocker. Och jag vet att de ska få in nya belocker också som är super fina. Och det går ju att göra väldigt personligt. Till exempel då en baby shower. Där kan man ta månadsstenar. Man kan ta bokstäver. Man kan göra det personligt liksom. Och de har annars väldigt mycket klassiska smycken som går att både ha till vardags men också ha till fest. Som ni känner till så älskar jag de här örhängena. Jag har ju dem jämt. Nu dagen till ära har jag faktiskt bytt för jag tycker att de har fått in så mycket fint. Och de första örhängena jag vill visa är just de här. Vi går och ställer oss vid fönstret ska jag visa er. Här ser ni ju då mina nya örhängen som är liksom stenar på i 2 olika storlekar. Det finns ju både som guldiga och silveriga. Jag tycker att de här är superfina. De är väldigt lika de här som jag gillar. För att de är lite mer chunky och lite mer liksom coolare än bara vanliga liksom släta. Men jag tycker verkligen de är skitsnygga faktiskt. Jag har matchat dem också med de här ringarna. Och erkänn nu att den här också är fin. Men den absoluta favoriten är faktiskt den här. Den är så nätt och fin och jag älskar just att det är stenar. Alltså jag tycker att den är så jävla snygg. Älskar. Och sen den här på lillfingret tycker jag också är så cute. Och sen har jag faktiskt valt väldigt klassiskt enkelt halsband med ett hjärta bara. Så de har verkligen fått in så mycket fint. B, har du på dig något från Edblad idag? Det har jag. Kom i så fall. Kom. Jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd. B och jag är ju faktiskt väldigt olika stil på smycken. Jag gillar ju väldigt egentligen klassiska nätta smycken skulle jag säga. Jag är lite mer vågad ibland. Du är lite mer vågad. Och det här är från Edblad. Ja. Är de från Edblad? De här är från Edblad. Men de har jag i guld. Ja, jag tycker de är jättenice. De är faktiskt skitsnygga. Bara väldigt enkla. Och om man ska ha något stort. Då kan man ju liksom, för att man tar så mycket annat tycker jag. Är ringen från Edblad? Ja, men den här är gammal. Men ja, den är nice den också. håller Den ändå. tror jag att jag har visat här i någon vlogg också. Ja, jag gillar den. Nice. Den är skitnice. Då kan du gå från scen. Nej då, men vet ni vad? Just nu, som ni redan har sett i text, så har jag en kod hos Edblad. Och den här koden som sagt frågar ni alltid om. Och just nu är den Klara20. Ni får just nu 20% rabatt på allting från Edblads hemsida. Men också från Edblads fysiska butiker. Men den här koden gäller inte för alltid som ni förstår. Den gäller faktiskt bara till den 23 augusti. Så den gäller nu bara en vecka. Och all information och allting står i beskrivningen precis som vanligt. Och även direktlänk hittar ni i beskrivningen. Men alltså de har fått in så mycket fint. Älskar det här hjärtat. För man ser, jag vet inte om ni ser det så tydligt. Men det är även lite små stenar här. Så den är väldigt snygg, enkel och klassisk. Jättefin faktiskt. Och älskar mina ringar. Tycker de är så fina. Jättenöjd. Vet ni vad? Nu ska jag faktiskt podda med Alice. Och det här ska bli så mysigt. För vi har typ inte sett varandra på hela sommaren. Och jag vill höra allt skvaller om Ibiza. Om allting som har hänt där borta. Så det här blir kul. Nämen. Hallå där stumpan. Hej. Oj, snyggare än någonsin dyker hon upp här. Hallå. Hej, när kommer det? Du, när som. Jag känner det. Det här är sista avsnittet vi gör, det kan jag säga till dig. Vad ska vi säga då? Vad ska vi säga till varandra då? Men du, jag har allt, jag vill veta allt. Men det kan ju inte jag säga. Men hallå, var det kaos? Vad pratar du om? Ibiza. Aha, nej det var bara alltså... Festades det mycket? Om det gjorde. Nej. Men var det någon som låg med någon? Ja. Men gud. Jag älskar det. det var vi Du där och som jag. liksom, Två nunnor. Men va, gud vad kul. Jag är också nunna. Det har att alla ska veta. Är det så? Det löser vi. Ja, det löser vi. Nu börjar vi podda. Okej, nu är vi hemma. Vi bor ju som sagt i det här hotellet och det är kaos just nu. Alltså verkligen kaos. Jag skäms över att ens visa. Barnen har precis somnat. Jag ska göra lite mat här i vårt lilla kök. Och sen ska jag försöka få lite ordning på det här och städa upp lite här. Men alltså jag har typ molande verk och har haft typ hela dagen nu.
Så jag börjar liksom känna att så här, snart är det verkligen dags. Alltså snart är bebis här och jag kan liksom inte förstå att det är snart. Jag har liksom inte haft riktiga verkar utan bara så här, alltså molande verk här typ. Så att det är ju verkligen på gång snart liksom. Men jag tänker att jag ska göra lite mat och vila lite och försöka få ordning lite på saker. Så jag tänker att jag fortsätter den här vloggen imorgon om jag inte föder. Oh my god! Men det tror jag inte. Jag tror inte det. Jag tror att i alla fall det blir en dag till. För det är inga riktiga verkare, men det kan ju sätta igång i natt. Man vet ju liksom inte. Det är jättespännande. Men jag säger bara tack och hej så länge och vi hörs mer imorgon. Godnatt så länge. Så nu har trötta familjen tagit sig ut. Vi har alla ätit frukost, barnen har duschat, vi har duschat. Och ja, vi är ute. Alltså det tar en sån här dag när man bara så här. Vi håller på att stryka med. Alltså vi håller på att gå in i väggen. Alltså vi har 8 veckor nu without preschool. Och jag kan säga att John och jag, vi är helt slut. Och jag skulle säga logistiken kring allting. Det är typ det som tröttar ut den. Det är liksom så här, det är inte att vara på lekparken utan det är att ta sig till lekparken. Själva jobbet att ta sig till en lekpark. Eller att ta sig till poolen. Alltså det är bara så här, man bara, kan de bara klä på sig själva? Kan vi bara packa väskan? Nej. Och när man väl har klä på sig, då har någon kissat på sig. Jag bara känner så här, andas. Men jag har faktiskt inga känningar idag. Det avtog sen sent på kvällen. Så det här kanske blir den här tricky third. Det är så mycket svåra T och R i det här ordet. Tricky third. Ja, vi får se helt enkelt. Men inga känningar så far idag. Men otroligt tungt bara. Du vet, att gå nu till lekparken. Det är bara otroligt jävla tungt. Nu har John träffat kompisar. Alltså snälla, kan jag föda ut det här barnet snart? Är du på väg in i vagnen eller? Inte till baby nu as we speak, men det här känns, lite långsamt. Det är ju sånt här, jag har sagt här i 3 år. Varför åker vi innan förskolan stänger? För att jag vill att mina barn ska få ett sommarlov på 8 veckor. Jag kan gå och åka själv med dem nästa gång. Alltså snälla. Det är tufft med 2 små barn hemma 8 veckor. Och speciellt om man flyttar, renoverar och allt det här liksom. Och är höggravid liksom. Det har varit jävligt tufft. Men nästa år, då kanske jag tänker att så här, ja, man åker inte iväg innan förskolan stänger. Utan 6 veckor kanske räcker liksom. Men jag är ändå väldigt noga med att jag vill att mina barn ska få ett sommarbreak. När jag faktiskt har möjlighet att ge dem det. Alltså här, ett break från vardag. Ett break från rutiner. För jag fick det när jag var liten. Och jag tycker det är viktigt att de får det liksom. Eller hur älsklingar? Ja. Det är viktigt med sommarlov. Ja. Långa sommarlov. Pappa lutar tillbaka. Pappa lutar där. Lutar han bak vagnen? Pappa är ju tokig han. Nu ska vi i alla fall gå till lekparken och vara där lite innan Jalen ska hem och sova. Och sen ska vi troligen kanske mot vår nya lägenhet. Jag tänkte att ni ska få en liten catch up därifrån och se hur renoveringen går. Det är knappt så att vi vet just nu. Så jag tänker att vi ska gå dit och kolla lite. Sen hänga lite på vår innergård för där har vi studsmatta. Det finns grill. Så vi hade lite plan på att kanske grilla lite hamburgare eller något, eller? Ja, kanske. Då kan barnen studsa i mattan och allting. Men de äter ju aldrig hamburgare. Man kan få korv. Det blir toppen. Vi får se vart vi hamnar helt enkelt. Men först lekparken. Ja, kolla! Oj! Bra, Eddie! Ja, sitt på rumpan. Rumpan. Oj!
Bra! Så, nu har vi varit i lekparken några timmar. Vi har också ätit lunch på Holy Greens. Och nu är vi på vår innergård. Och den är, förlåt, men den är så mysig. Jag sa ju det igår. Alltså kolla, här kan man sitta, man tar fram dynor. Och liksom omringad bara så här. Alltså så mysigt och så fina blommor och allting. Alltså det här är ju en dröm att ha som innergård inne i stan liksom. Och så har vi studsmattan. Och så här bästa föreningen, för vi får liksom sätta dit gungor om vi vill. Vi har sagt så här med sandlåda. Så vi ska kika lite vad man kan sätta in och vad vi får, vad som är okej liksom. Men alla var jättepositiva till det, så att det var också väldigt kul. På förra lägenhet så var det så här, nej, ingenting fick man röra eller sätta dit. Hej! Hej! Jag är Är du borta? Är du borta? Är det kurrömma igen? Ja. Gud, Jag vad kul. kör mig här. Under dig. Ja, under mig, bakom mig. Det som är det största problemet nu när vi inte har en lägenhet eller någonting, det är ju att vi har ju ingenstans att tvätta våra kläder. Så nu när det faktiskt var soligt idag så här kändes det toppen att typ ta hit tvätt och tvätta i vår liksom tvättstuga. Men nu glömde vi det på hotellet och sånt där. Men snälla Ivy, men jag ska se om John åker och hämtar den. Och sen tänker jag att vi går upp i lägenheten och kikar lite hur det går för dem där uppe. Och sen pratade vi om att kanske åka till en 4H-gård, kolla på lite djur. Och bara ha det trevligt helt enkelt. Har du kul idag? Ja. Ja. Vad säger du? Det är full rulle helt enkelt. Okej, nu tänkte jag kika upp i lägenheten och se hur det går där uppe och lämna ett par nycklar till byggarna också. Ska jag inte mitt lägg? Bea här också. Ja, sure. Mitt lägg ska Och kanske kolla lite paket tänkte jag säga. Det är väldigt mycket paket. Men är det verkligen det? Har vi mer grejer att ta tag i, du och jag, Bea? Gud, spännande nu hur det ser ut. Jag har inte varit här på Det har inte 2 hänt månader. någonting typ, tror jag. Nej. Oj. Eller ja, en grej har hänt. Vi har inget golv. Hej, hej. Hej. Vad har ni gjort här? Men Vad har ni gjort? vi har gjort den allting. Ja, gjort det. Rivit, bara vi Men rivit. gud, hjälp. Och så luktar det rök, för ni står och röker så mycket där ute. Det är där ute som röker. Ja, men när vi målar om sen så röker vi inte. Nej. Jag gick från ingen som röker i lägenheten. Fille pratar om. Alltså vi ska ju köra originalgolvet, men golvet här inne höll inte för slipning. Så då bestämde vi oss för att lägga ett stengolv i bara hallen, men resten ska vi ha kvar, men då ska vi bara slipa det. Men nu ska vi se hur det ser ut här från sist vi var här. Oj, kolla vad fint det börjar bli här nu. Kolla Bea. Vad är det står? Nu ger det mig bara ångest. Ja, men nu känner jag att det kanske kommer bli lite jobbigt för ögat om det är olika golv i varje rum. I varje rum? Jo, för att kolla här, nu kommer det vara Det kommer vara sten i hallen. sten, ja. Gammalt fiskbensparkett. Ja. Nytt. Fiskben. Ja, det går inte riktigt lägga det kommer inte se exakt likadant ut. Eller? Nej, men vi lägger ju bara ny fiskben där det var plankor. Och det är ju bara i 2 rum där borta. Och ditt sovrum. Nej, sovrummet är Gammalt, ja. Sovrummet är också gammalt. Här är det gammalt. Köket är gammalt. Hallen fick vi ta bort för att det inte gick att slipa. Alltså det är bara för tunt. Och då valde vi att lägga in stengolv. Men i barnens rum blir det ju ett nytt fiskben. För att det var plankor. Undrar om de kommer kunna Matcha. matcha. Vi får se helt enkelt, Bea. Tack Du fattar för vad jag ångesten. menar. Nej, Ja, men men precis. Ja, men här börjar det bli jättefint. Alltså, älskar. jättefint. Ja, det börjar bli liksom... bo här. Nej. Nej. När ni höll på att buda och det var så kaosigt och stressigt. Jag vill bara säga en grej. Vet du vad min... min målbild är? Ja. När jag står i köket och ser in i vardagsrummet och ser det här hörnet och barnen kan springa runt och leka. Alltså här är ju då sovrummet. Här har det inte hänt så mycket ännu. Jag tänker vakna upp här. Nej men alltså, och det här är viewn. Nej. Alltså förstår du? Dröm. Bea. Dröm. Du och jag sen. John kan ju sova i det Kan vi- andra ja. rummet. Kan vi kasta an till mitt Ja, rum där borta? jag har inga problem. Nej, det har inte använt. Men här är ju alltså barnens rum nu. Förstår du? Ja. Och här är ju nu gästtoan. Gästtoan är ju här. Den är ju väldigt liten, men då kommer det vara en toalett här. Här kommer det vara handfat. Ja. Och här inne är det dusch. Jättebra också till barnen. Ja. Ha det nära liksom. Ja. Det har ju ändå skett nytt. Och det tyvärr blev ju att vi fick gå in så här. Du vet, som är en gång här.
Egentligen skulle ju ingången vara här. Just det. Men det fick vi ju inte sen. Alltså det var ju en bärande vägg. Vi fick godkänt att öppna den här väggen. Men sen nu väl öppnade den så var det ju ventilation i väggen så vi fick stänga igen den igen. Så tyvärr, för jag hade velat ha en öppning här Bea. För att få in lite mer ljusinsläpp i hallen. Och här kommer det nu vara så här, kolla. Här kommer det vara en sittbänk som byggs i trä. Och i den där byggs liksom en byrå. Och en stor spegel. Och här kommer det vara garderoben. Och här borta då. Tänk vilken stor hall att bara komma in i. Jag vet. Här kommer duschen vara Bea. Ja. Här har vi ett badkar som kläs in liksom. Jaha, badkaret här. Ja. Ja. Så badkaret står här. Ja. Här är en stor spegel i den där. Ja. För att då känns ju också rummet större. Ja. Här får vi vår japanska toa. Alltså inte det. Ja. Lyx. Här får vi en kommod. Just med det. spegel. Ja. Och där blir ett skåp. Så på en ganska liten yta får vi in ganska mycket bra ändå. Och så får vi ett Hur sa badkar. vi nu med vad blir det för kommod? Det blir den där fina kommoden. Men så som vi måste hitta. Eller som de ska bygga. De bygger ju den. Ja, det blir inte med porslin kollar vi också på. Men det... Nej, det blir i sten. Ja. Allting tror jag. Och här då? Här blir det tvätt och tork. Ja, jätteskönt. Ja. Oj, här- vad roligt. Här kan man ju se badrummet. Ja men här, exakt. Här kan du verkligen se badrummet. Och där kan du se Just det. kommoden. Ja. Och som du ser, här blir det en spegel och det gör också så att rummet känns lite Ja. luftigt liksom. Ja. Och så här som ovanifrån. Ja. Exakt. Jättenice. Eller hur? Jättenice. Jag tror faktiskt det. Och över toan där bygger vi även hyllplan och sånt. Ja. Och här kommer det vara städskåp och sånt. Hej. Hej Audar! Här bygger vi städskåp och sånt. Jättebra. Mycket förvaring. Här inne blir en walk-in closet. Ja. Det blir bara liksom garderober och spegel och lite sånt. Dröm. Och det kan ju sen då ändras till ett sovrum om man behöver det liksom. Och sen här blir det ett sovrum, det blir ett gästsovrum. Vad är mitt sovrum? Här är ditt sovrum, precis. sovrum. Så hela den här längan får ju garderober. Ja. Och sen är det säng. Och där inne. Här kan man gå in lite i den här garderoben. Det kommer en garderob på garderoben. Precis. Jättebra Audar. Det låter toppen. Ja, och här kan vi väl se barnen. Där nere är barnen. Där ligger de på studsmattan och John sitter här någonstans. Det är toppen. Ja, men du förstår ju B. Kul! Ja. Men Audar, när tror du lägenheten är klar om du skulle gissa? Gissa slutet av september. Vad sa du? Slutet av september. Det är bullshit säger jag då, för att det blir det ju väl inte. Kan det stämma? Slutet av september. Nej, det blir det inte. Du önskar september, men när tror du? Om du realistiskt sett. Alltså totalt, det blir någon gång slutet av november. Allting. Nej, men det var ett Okej, sämre men vänta, resultat vi känner lägger det jag. så här. Men När det- kan de flytta in? Slutet av november. Nej, vi flyttar ju in 13 oktober. Nej. Jo, det gör vi. Jo, det gör vi, för att då har vi ingenstans Det att gå. beror på beställningen och Men så. vi har ju sagt, Alda, att ytskicken ska vara klara då. Ja. Bygget kommer bli klart oktober. Slutet Okej. av oktober. Och sen Vad är Det det kan komma att Vad är det sen då, menar du? sen det kan komma någonting som fattas, beställningen kommer Ja, inte, ja. eller någonting Allt är så här 100% klart typ till jul. Ni kan ju inte ha massa barn springandes här och så. Jo, men jo, så länge vi inte har spikar och sånt. Alltså, så här kan vi inte flytta in, det förstår jag också. Men den är ju bobar. Alltså, köket kommer om 3 veckor. Ja, sjukt. Det spelar ingen roll, det kommer. Men Han bara, måste det monteras kommer om 3 veckor. Och just det ska monteras Jo, också. just det. Just det. Ja. Men Vi får se helt enkelt. Och nu tänker jag att vi åker till en 4H-gård, käkar lite mat och bara är ute helt enkelt. Nu ska du till höger, älskling. För mat behövs nu. Tusen tack.
Så hörni, nu är vi hemma, eller sen en tid tillbaka. Klockan är nu 8 typ. John drog och simmade. Nu ska jag bara ta det lugnt, äta lite yoghurt, lite godis. Att oh my god. För er som älskar viollakrits, de här är så fucking goda. Jag köpte dem på den här lakritsroten. Alltså, sjuka är de. Jättegoda. Men jag säger faktiskt tack och hej nu. Hoppas ni har uppskattat vloggen. Jag kommer inte vlogga mer nu innan bebis kommer, tänker jag. Om jag inte går över jättemycket på tiden. Men det känns som att den kommer när som alltså. Och det är så sjukt, för hur fan ska man förbereda sig för något sånt här? Det går inte. Men det kommer gå bra. Bebis ska på något sätt ut. Och det slog mig idag bara, bebis ska verkligen ut. Alltså på något sätt så ska den här bebisen ut. Och det skrämmer mig så mycket. Men. Jag säger tack och hej. Glöm inte nu min kod hos Edblad. Klara 20 i koden. Det gäller dock bara till den 23 augusti. All info hittar ni i beskrivningen och länk i beskrivningen. Puss och kram. Hej då. Wish me good luck. Ciao. Nästa gång vi hörs är jag 3-barnsmorsa. Oh my god, vad sjukt. Hej då.